Det här är ett lite tråkigt avsnitt, för det här är sista videon om kondensatorer för den här gången. Jag vet att det är sorgligt, men vi kommer klara av det här också. Det är ingen fara. I alla fall, i det här avsnittet så tänkte jag prata om hur man kan räkna på kondensatorer i kretsar. När man håller på med motstånd och grejer så har vi hittat formler för att räkna ut ersättningsmotstånd, som det så fint heter, när man seriekopplar eller parallellkopplar motstånd i en krets. Och vi ska lära oss göra samma sak med kondensatorer, för att det kan vara fiffigt i vissa lägen. Och jag tänker börja med det enklaste exemplet. Vi behöver inte liksom spela mer tid på att diskutera det hela här. Och det är när man parallellkopplar kondensatorer. Vad raka till med streck det blev. Här har... Oj, nu fick jag förstås igen för det. Det blev ett fint streck innan. Och jag tar en jättelång krets här. Så. Och här har vi en spänningskälla. Jag gör så här, plus och minus. Jag hade kunnat ha ett batteri här istället, men det har jag inte. Nu har jag en spänningskälla. Så där. Här har vi en kondensator, här har vi en annan kondensator. Här blir det inte lika raka på mina streck. Och här har vi en tredje kondensator. Inte mindre än tre har vi parallellkopplade. Så kan man fråga sig, vad blir ersättningskapacitansen? Den här kallar jag för C1. C2 och C3 heter de här. Och sen så frågar man sig, vad blir ersättningskapacitansen om vi skulle se de här som en enda kondensator? Det kallas för CR. C-ersättning, eller C-totalt kanske. C-totalt. Frågetecken. Och det här visar sig vara en ganska lätt historia. Om man funderar lite grann över det så kan man lösa det. Om man funderar på ett annat sätt så kan man också lösa det. Det sätt som boken gör det här på oftast är att den här kondensatorn kommer ha en viss spänning över sig. Säg att det är 12 volt. Då kommer den här få 12 volt gånger den här kapacitansen, så mycket laddning. Den här kommer få samma sak, 12 volt gånger den andra kapacitansen. Och den här får 12 volt gånger tredje kapacitansen laddning. Och då får den... vad blir det här nu då? Total laddning. Lika med U gånger C1 plus U gånger C2. C2 plus U gånger C3. Och här ser vi direkt att det här blir U gånger C1 plus C2 plus C3. C1 plus C2 plus C3. Nu får jag snygga till det så att det syns att det är plus här, annars blir det inte. Så, C1 plus C2 plus C3. Och om vi skulle se det här som en enda kondensator, så kan vi konstatera att det här måste vara kapacitansen för den kondensatorn. C-tot. Och då kommer vi fram till, och det kommer jag rita som tre stycken punkter så här, det är någon form av slutsats, kan man markera på det viset. C-tot är lika med C1, summan av de här alltså. C1 plus C2 plus C3, jätteenkelt. Precis som när vi seriekopplar motstånd så lägger vi bara ihop dem. Motståndet ökar totalt här. Om vi parallellkopplar kondensatorer så ökar den totala kapacitansen på ett väldigt enkelt sätt. Det är trevligt. Det var den lätta varianten. Sen kommer den svårare varianten. Här. Vad händer om vi parallellkopplar dem här då? Om jag sätter en spänningskälla här istället då. Plus och minus. Så drar jag den så här. Kondensator. Och kondensator. Capacitor heter det på engelska. Det kan vara bra att veta. Det stämmer ganska bra överens med ordet kapacitans också. Om man vill försöka förstå varifrån det kommer. Och här har vi nu så första kondensatorn har kapacitansen C1, den andra har C2 och den tredje har C3. Och då nu ska jag dra ett litet streck så vi inte blandar upp de här. Då vill vi förstås igen fråga oss, vad blir C-tot?
Om vi skulle se de här tre som en och samma kondensator, ersätta de här tre med en kondensator, vad skulle vi ha för kapacitans då? Sättet att lösa det här på är igen att vi kollar på laddning. Och vi kan veta följande. Här, vi vet att de här kommer få samma laddning och jag tänker förklara varför. Här får vi plus, nej jag vill ha gult. Plus, nej jag kanske, jag vill ha blått. Håll i, nu blir det blått. Helt tokigt. Första gången jag använder blått. Plus Q har vi här på den sidan. Och då får vi minus Q här borta. På andra sidan av den kondensatorn. I den här ledaren här så har det inte tillkommit eller försvunnit några laddningar överhuvudtaget. Det som har hänt är att det finns en minusladdning här borta nu. Så alla de plusladdningar som fanns här innan, de har rusat bort hit. Eller alla de som behövdes, eller som har försvunnit för att skapa den här negativa laddningen. De har gått hit. Så vi har samma, exakt samma OA plus laddning Q här som vi har plus här borta. Så har vi minus Q här igen. Och här har vi plus Q. Oj vad smått det blir. Kanske här istället. Plus Q här nere. Och så får vi minus Q här borta. Och alla de här får exakt samma laddning kan vi skriva. Alla kondensatorer. Densatorer. Måste ha samma laddning. Laddning. Den dagen jag lär mig skriva snabbt på den här plattan och ändå blir läsbart så kommer mina videor bli kortare. Det längtar jag lite till och du längtar förmodligen ännu mer till det. Okej, och nu ska vi kolla in en annan grej här. Nu vill jag ha tillbaka gult så jag kan få det. Gult. Bra. Vi har sedan tidigare att kapacitansen, nej laddningen, Q, är lika med kapacitansen gånger spänningen. Och det betyder vad då att, nu ska vi kolla på spänningen. Spänningen är lika med Q genom U. Nej, Q genom C. Förlåt, Q genom C. Om man vill det. Och då kan vi räkna ut hur stort spänningsfall, hur stor spänningsskillnad vi har mellan varje här. Om vi har spänning över C1. Spänning vid C1. Eller över C1 är nog bättre att skriva. Är lika med den här laddningen Q som den har, vad är det nu är för någonting, delat med kapacitansen C1. Och samma sak blir det med C2 och C3. Vi kan räkna ut vad spänningen blir här emellan. Och den här får se, spänningen över C1, den tänker jag kalla för U1. Det är så mycket spänning som är från plus till minus här på C1. Och så har vi samma sak för C2 och C3. Samma sak för jag skriver U2 och U3. Nu är vi nästan i hamn. Nu är vi nästan i hamn. Det är tur, det är inte så mycket kvar att rita på i det här. I den här ritytan. Men här kommer då le grand final. Den spänningsskillnaden plus den spänningsskillnaden plus den spänningsskillnaden måste summera till hela den här spänningsskillnaden. Och hur kan man motivera det? Ja, till exempel med Kirchhoffs andra lag. Men jag tänker säga att vi liksom pushar på en ström med en viss volt härifrån. Vi tappar lite grann av det här, vi tappar en del här och vi tappar en del här. Och då ska vi vara nere vid potentialen som vi har här nere. Så om vi har 12 volt totalt så kan det till exempel vara fördelat 4-4-4 på de här. Eller kanske 5-4-3 eller något sånt. Beroende på hur de här kondensatorerna ser ut. Vad de har för kapacitans. Men vi vet hela tiden att U total, tot, det som vi har från spänningskällan här.
är lika med U1 plus U2 plus U3 plus U3. Och det här kan vi skriva om. U1 är Q genom C1. U2 är Q genom C2. Och det här är samma Q, samma laddning finns i C2, den andra kondensatorn som är första kondensatorn. Sen tar vi med den tredje kondensatorn också för att vi kan vara lite schyssta mot den med. Och om, nu ska vi se om jag kan dra det här hela i hamn då. Om vi skulle ersätta alla de här tre med en enda kondensator, så skulle den behöva ha en kapacitans som liksom ger det här, den här laddningen Q för den här spänningen. Okej, nu blir jag tvungen att scrolla åt höger. Gud vad jobbigt. En ersättningskapacitans. Nej, jag scrollar tillbaka, nu ska vi se. En ersättningskapacitans måste ge den här laddningen Q för den här spänningen U total. Och U total kan vi räkna ut då som samma. Vi formulerar det här på ett bra vis. Vi gör så här. Pil. Då måste. En ersättningskapacitans. Ersättningskapacitans. Tans. Den kallar vi C-tot. Ge laddning Q fortfarande för spänning U. U total. Och det här, om vi slänger in den här lilla formeln igen, att U är lika med Q genom C, så får vi fram att utåt, vad sa jag, är lika med, flytta ner här lite, utåtal som vi har, den känner vi till, den skickar vi in här, är lika med Q genom C total. Och vänder man och vrider på det här fram och tillbaka, så får vi till slut, jag tar och sammanfattar det. Nu tar vi det här i rött, det blir bra. Ett genom C-total, den ersättningskapacitansen, tot, blir samma sak som ett genom C1, som liksom motsvarar den här laddningen som vi har på C, eller är proportionellt mot den. Plus 1 genom C2. Plus 1 genom C3. Så här har vi egentligen igen fått en formel som vi känner igen. Fast från resistans och motstånd. Vi har C. För resistans så sa vi när de är parallellkopplade. 1 genom ersättningsresistansen är 1 genom första resistansen plus 1 genom andra och 1 genom tredje resistansen. Här har vi samma sak fast för seriekopplade kondensatorer, så har vi en ersättningskapacitans som är 1 genom summan av 1 genom delkapacitanserna. C1, C2, T3, C3. Ja, det här blev kanske inte 100% bra, men jag tror jag lyckas föra det här slut i mål i alla fall. Och jag hoppas att det är lite användbart. Det var det. Bra jobbat. Det här var kondensatorer. Hoppas att det här gör det möjligt för dig att räkna lite grann på det här. Och känna lite bekväm med hur kondensatorer fungerar. Hoppas framförallt också att det här gör att du känner att kondensatorer kanske var lite användbart. Och att du vet var och hur de kan vara användbara. Det var det. Vi ses en annan gång. Ha det bra.